Du och jag förväntas ta ett allt större ansvar för vår ekonomi när vi blir äldre. Men 2016 slopades avdragsrätten för IPS och annat privat pensionssparande. Det här tycker vi är fel. Vi tycker att svenskarna återigen ska få en sparform dedikerad för pension. Därför så föreslår vi PSK. På ett PSK låser du in pengarna tills du är 65 år. Och i gengäld kan du fritt byta aktier och fonder utan deklarationskrångel och få lägre skatt. Idag är skatten på en kapitalförsäkring 30% av schablonintäkten. Men för PSK så föreslår vi en halverad skattesats. Det gör att skatten i år faller till låga 0,10% av värdet på ditt PSK. Vi måste spara mer till vår pension och PSK är moroten som svenskarna behöver för att göra det.